Skulle du vilja ha bättre koll på din och konkurrenternas ekonomi? Bokslut kan vara svåra att tolka och framförallt jämföra mot andra företag på ett smidigt sätt. Bilägare kan lätt jämföra drivhjul, hästkrafter och milantal på internet. Hade det inte varit smidigt att kunna göra detsamma med företag? Välkommen till Bolagskompassen. Ett verktyg som automatiskt analyserar och jämför alla Sveriges aktiebolag, oavsett storlek och bransch, och ger dig en tydlig grafisk presentation. Så här gör du. Sök upp ett företag så får du genast en analys som ger en tydlig bild av företagets ekonomiska situation. Ju större yta som täcks, ju bättre mår företaget. Lägg till ytterligare två företag för att lätt jämföra dess ekonomiska situation. Bolagskompassen funkar utmärkt för att snabbt utvärdera ett företags hälsa, men också för att ge dig en tydlig bild av er egen situation. Med Bolagskompassen får du bättre förståelse för din, branschens och konkurrenternas ekonomi, utan ekonomiska förkunskaper. Kom igång direkt genom att skapa ett demokonto, helt utan kostnad.